Verisure har gjort sin börsentré. Inflationen har kommit in lägre än väntat och man behöver bara nämna AI för att aktier ska gå upp 10%. Det ska vi prata om idag. Varmt välkommen till Börslunch. Det är onsdagen den 8 oktober och idag har jag väldigt gott sällskap i form av Martin Nilsson, makroekonom på Handelsbanken, och Fredrik Varg, chef för rådgivande förvaltning på SEB. Det är Verisures första handelsdag idag. Aktien steg över 10% när jag först skrev det här manuset, men den stiger ännu mer nu. Några varför tankar om bolaget, sentimentet eller liksom noteringen i sig? Ja, men det är ju jätteviktigt förstås, inte bara för bolaget utan även för kommande noteringar. Och vi satt och småpratat lite grann innan här och det skvalpar ju över sen på olika typer av riskkapitalbolag och allting. Så att vi får hoppas att exitmarknaden is back liksom. Ja, håller du med Martin? Jo, men från ett makroekonomiskt perspektiv så var det här en intressant notering i det att den gjordes i euro och att man såg när det här blev en nyhet att det också påverkade kronkursen lite grann. Så jag tittar på med spänning. Vi hade med oss Jonas Malmborg från Nasdaq när Verisure ringde i klockan tidigare i morse, och så här såg det ut. Vi står här på Nasdaq, Stockholmsbörsen i Frihamnen. Där Austin Lally, vd för Verisure, precis ringde i klockan. Och det är rena rama halleluja-stämningen här. Ja, det var halleluja-stämning. Någon kommentar till konfettin som bara... På min studion här va? Ja, jag kollade upp och letade efter konfetti här också. Vi får jobba på det. Kanske vi ska ha med till nästa börslunch. Det har hänt mer saker idag. Vi har ABB som också säljer sin robotics-del till Softbank, förstår jag. Planen var väl att knoppa av det? Ja, precis. Och det var väl lite överraskande. Men positivt får man ju ändå säga även här då att det sker företagsaffärer och att hela marknaden kommer igång. Och det känns ju som att det finns ett otroligt stort kapital där ute och även ett behov av investeringar faktiskt. Så att jag tror att allting på ett eller annat sätt håller på att pumpas igång. Vi ser med fortsatt låga räntor. Hade vi suttit här i låt säga mars, april, då hade vi tävlat om vem som var mest rädd och pratat om recensioner. Det blev ju ingen recension, det blev ju någon form av mjuklandning eller mellanmjölk och så stiger det nu. Så att det här är jätteintressant att följa. Är det lika intressant ur ett makroperspektiv att det sker så här mycket affärer? Ja, men det är det väl. Alltså, den ekonomiska aktiviteten, att den tar fart, det är väl bara positivt i sig. Men jag tycker att det säger någonting, alltså hela klimatet kring AI i alla fall. Att börsen i sig brukar vara ganska duktig på att pricka vad som är en trend. Alltså IT stort vid IT-bubblan, AI stort nu i den här bubblan som väl ändå är någon form av bubbla. Men att det de brukar ha lite svårare att pricka in börsen är ju vem är det som kommer skörda största delen av frukterna och när ska man göra det. Och det är väl intressant i sig att försöka lista ut det. Men det som också följer efter det här, när då en bubbla eventuellt spricker om det är så, är ju då den produktivitetsökningen man ser när tekniken faktiskt implementeras i samhället. Det är någonting som är intressant ur ett makroekonomiskt perspektiv. Det såg man efter IT-bubblan att man såg produktivitetstillväxt och det förväntar vi oss också efter att AI har börjat implementeras i världsekonomin. Några tankar om det är en bubbla eller finns det några bolag som du tror fortfarande kan gynnas av det här på längre sikt? Ja, framförallt så det är väl inte varken min eller vår uppfattning om att det är en bubbla utan tillväxten ligger väl någonstans på 25-30% om året. Däremot så de här större bolagen kommer få konkurrens. Till exempel Kina har ju en väldigt tydlig plan på AI och hur man ska växa och ta över herraväldet höll jag på att säga, men på ett eller annat sätt bli ännu starkare då. Det är klart att högre konkurrens eller större konkurrens torde leda till lägre marginaler för vissa bolag, så att de som är här uppe kanske, det kommer nog kunna hända lite grann i balansen kring värderingar, så att det blir väldigt intressant att följa. Sen är det de som leder här, det är de amerikanska bolagen, så det är där du har investeringarna just nu. Vill du flika in någonting i det? Ja, men jag tycker nog att även om man då tycker att det är en bubbla eller inte, så jag tycker ju det, men så kan ju en bubbla överleva ganska länge och det betyder inte att den nödvändigtvis måste hoppas sådär. Det kanske är enskilda bolag, enskilda aktier som har stuckit iväg i värderingen som gör det. Men i det stora hela så kan vi nog vara kvar i den här optimismen länge, hoppas jag. Sen kan man ju bubbla eller inte bubbla, då kan man ju alltid tvista om. Men sen har man hela AI, hela tech, spelar ingen roll om vi pratar läkemedel eller vi pratar ABB här tidigare.
jag ska inte säga att allting, men om vi tittar på den här produktivitetsökningarna som förväntas i alla bolag och så vidare. Det beror ju på robotisering och digitalisering och större andel AI i alla produkter. Och det gör ju då att även om det nu skulle vara en bubbla, jag brukar säga det till investerare ibland, att så länge man investerar i en form av megatrend så du tror dig vara väldigt säker på att det kommer komma tillbaka, då kommer det också tillbaka. Men är inte också det vi ser då? Eftersom att vi inte vet vilka som ska bli vinnare så satsar vi på typ alla kort som vi kan nästan. Och att vi därför har många, framförallt amerikanska aktier som är väldigt högt värderade och som alla då, som jag sa i inledningen, går upp 10% på att vi nämner AI eller att det sker en affär med OpenAI. Vi såg ju det hela förra veckan. Jag kommer inte ihåg vad jag skulle med det här resonemanget, men det känns lite som att vi kan man få rätt och liksom investera brett, tänkte jag. Där. Ja, men alltså det är ju, apropå det här med bubbla eller inte, det är ju svårare än någonsin. Och oavsett om det är bubbla så är värderingarna är väldigt höga och det kommer ske förändringar och skiften, det tror jag definitivt. Och många av de här bolagen kommer kanske inte bli värdelösa, men de är inte värda den här höga prislappen i alla fall. Men det beror inte på att marknaden drar sig tillbaka, utan det är att det kommer upp andra bra konkurrenter. Och, det är klart, att vi från Sverige kommer ha väldigt svårt att följa det där, så att jag tror att hitta rätt tech eller AI-fond och så vidare, det tror jag är oerhört viktigt. Jag menar, vi för vår egen del, vi söker just nu China Tech, alltså Kina Techbolag via fond, för vi kommer inte kunna investera i det själva på det sättet. Va? Så att, men vi är väldigt positiva till det, så att, men vi kan ha alla olika syn. Jag kan nämna att ABB då är upp lite drygt 1%, men den här prislappen för robotics-delen landar på 50 miljarder, vilket inte är så mycket i förhållande då till hela ABB, så kanske inte så konstigt. Vi har även på nyhetsfronten problemtyngda Dustin som har rapporterat ett bättre resultat än väntat och pratar om en stabilisering och till och med en förbättring i marknaden. Förbättring kan vi dock inte säga om skulden som ökar om vi jämför med förra kvartalet. Aktien den stiger dock 10%, vilket kanske är rimligt med tanke på hur nedtryckt den var. Och så har vi fått snabb KPI i den här nya snabba heta siffran. Inflationen, den var något lägre än förväntat. Jag tror den landar på 3,1% om vi exkluderar räntekostnaderna, och om vi exkluderar energi också så var det 2,7, eller hur? Ja, det stämmer nog. Lägre än väntat. Ja, lägre än vad vi väntade oss i alla fall, och lite lägre än vad konsensus kanske väntade sig, men det är ganska spot on på Riksbankens prognos. De släppte ju den här bara för några veckor sedan vid septemberbeskedet. Så det var nog en lättnadens suck för dem. De har ju pratat väldigt mycket om att det var ju nästan en slantsingling vid det senaste räntebeskedet. Ska man ligga kvar eller ska man våga sänka? Och argumenten för att man skulle våga sänka var att man tror så starkt på sina prognoser att inflationen kommer komma ner. Vi är över målet nu, men det kommer flacka av och till och med hamna under målet så småningom. Och då lägger man ju väldigt mycket tilltro till sin prognosförmåga. Så på så sätt var det nog väldigt skönt för Riksbanken att de var bäst här. En tanke om Riksbanken? Har de sänkt för all evig framtid? Nej, det tror jag inte, men för den här gången kanske det gör vi i alla fall. Vi får se. Jag tror inte man ska spänna ut bågen så där jättelångt heller faktiskt, för att vi ser bara hur det har skiftat sista året. Hade vi suttit där för ett år sedan så hade vi haft en uppfattning. Har vi suttit där i mars, april och haft en annan, och nu sitter vi här nu. Jag tror det viktiga just nu, det är ju, jag är inte ett dugg bekymrad över de här inflationssiffrorna, utan det viktiga är bara att vi ligger i linje, att man ser att det sakta men säkert blir bättre. Och vi får inte glömma att när vi har ett skift, att vi går från en stark konjunktur och var lite svagare, det är helt naturligt att det börjar spreada lite grann i siffrorna också. Det är det som symboliserar en vändning. Va? Så att, och det är det som vi inom SEB tror på, då, en ganska rejäl vändning under 2026 och 2027. Tycker du att de här siffrorna gör dig orolig på något sätt vad gäller inflationen kortsiktigt? Nej, det gör de verkligen inte. Det är ganska odramatiskt som du säger. Jag tror också att vi kanske inte har sänkt klart för all evig framtid, för det är ju en väldigt lång period att se framför sig. Men i närframtiden så tror jag absolut det. Och det är det som Riksbanken signalerar, och det ska till en rejäl chock för att vi ska få någon förändring. Så just nu så skulle jag säga att det är väldigt hög tröskel för Riksbanken att de skulle göra någon justering, vare sig uppåt eller neråt. Utan nu har man signalerat att man har sänkt klart, de har visat med räntebanan att det liksom inte ska till någonting mer, utan nu är vi här ett tag tills att vi börjar få fart på ekonomin, och framåt kanske 2027 någonstans så kan man börja röra sig upp mot en neutral ränta istället. Jag tänker att vi ska prata mer just om att Sverige får fart på ekonomin, men först en viktig fråga. Ska jag binda mitt bolån nu?
Martin. Ja, men med precis det resonemanget som jag hade här, att de har sen klart, då är det såklart att ja, det borde du kunna göra. Men du betalar ju alltid en försäkring när du binder ditt bolån. Så är du lite risktagande så kan du ju lita på att Riksbanken har rätt i sin prognos och att de kommer ligga kvar här då fram till 2027 ungefär. Så det är ingen brådska att binda på så sätt. Men om man vänder på det så här då, att jag tror att den som funderar på att binda räntan, om man uttrycker det så, går i de tankarna, då tror jag att det är ett bra läge faktiskt. Därför att du har väldigt låga långräntor och någonstans så tror vi på en tillväxt här 2026, 2027 och så vidare. Och då är det svårt att se att långräntan ligger kvar på de här nivåerna faktiskt. Så att den som går och funderar, då tror jag du har ett bra läge. Men om du är ganska obekymrad där, då... Jag funderar mest på att för att jag vill känna mig smart, att jag gjort ett bra beslut sen i efterhand. Vi återstår att se vad jag gör med. Du får rapportera vad du gör. Ja. Vi återkommer kring det, men jag tycker just det här var intressant. Vi pratade en del om det innan. Och ekonomin i Sverige ska ju växa nu väldigt mycket, låter det som. Framförallt om man tittar på analytikerestimaten så ska ju de svenska bolagen i alla fall gå väldigt bra här, eller hur? Ja, vi är väldigt offensiva faktiskt. Och sen väldigt, men det växer snabbare än Europa, det växer snabbare än i USA. Och det gör ju då att vi tror att vi är väldigt bullish, om man får använda det uttrycket, på den svenska marknaden. Och det är ju i regel large cap som drar först och sen kommer small cap efter det. Small cap-bolagen eller småbolag då har ju gått uruselt tillsammans med läkemedel egentligen de sista 2 åren kan man säga. Så att det finns en hel del att bevisa där, men som sagt var, vi är väldigt positiva. Är du lika positiv till den här ekonomiska tillväxten? Jag tänker företagen är ju en sak, men de driver ju ändå Sverige. Jag tror att man måste komma ihåg var vi kommer ifrån. Vi tror också att det kommer bli bättre, men arbetslösheten är hög just nu. Och vi har ju en låg ränta just för att stimulera, för att vi inte riktigt har fått fart på ekonomin än. Den expansiva finanspolitiska budgeten är ju också för att man såg att det ser ganska illa ut. Vi måste hjälpa de här på traven och få igång det. Jag ser just på framtiden. Jag tror att vi har det värsta bakom oss, att det kommer bli bättre härifrån, men det hänger väldigt mycket på att man lyckas förmedla den här tryggheten till hushållen så att de kan komma igång och våga börja konsumera ordentligt. För vi ser fortfarande att det är ett ganska högt sparande, att man inte vågar konsumera. Man ser på olika barometerundersökningar att man vill inte investera i dyra kapitalvaror, alltså bilar, kylskåp, den typen av dyra investeringar är man fortfarande liksom tillbakadragen på. Så det finns potential för en ordentlig återhämtning, men jag kan inte sätta bock på att vi har sett tecknen på att den är här än. Men det kanske är så att börsen är den som leder i den här frågan. Mm. Och då ska ju de äntligen sätta igång. Men är du stockpicker i den här marknaden då, eller skulle du kunna köpa Sverige och svenska småbolag liksom över brädet? Ja, det skulle jag kunna vara, men stockpicking, jag tror det är en bra stockpicking-marknad. Det har man ju sett, så aktiva fonder har ju slagit indexfonder med, alltså det är ju nästan groteska siffror de sista 2 åren, och jag tror nog att den just nu, om vi uttalar oss lite kortsiktigt då, så det är stor osäkerhet, och det är inte så att Sverige kommer vända upp så här, det kommer ta ett tag, så att stockpicking-marknaden tror jag ligger kvar för kommande kvartalet eller 2 i alla fall. Sen får vi se, när vi har en riktig bull market, om man säger så brett, då blir ofta indexfonder bra, men jag tror inte blir just utan large cap kommer dra först, och då tycker jag man plockar de bästa bolagen. Spännande. Ett bolag som plockades ut från börsen för några år sedan är ju ICA, som också har rapporterat idag. Man ökar försäljningen, men lönsamheten är pressad. Jag tycker det här är spännande, för att matmomsen ska ju då sänkas. Kommer lönsamheten öka för då konsumenten, eller kommer lönsamheten helt enkelt nu börja öka för ICA istället? Både och bör det väl bli i alla fall. Men jag tänker mig så här, att om man skattemässigt ger 1 krona i skattelättnader till de här matbutikerna, så tror jag inte att hela den kronan ramlar ner till slutkonsumenten. Nej, det kommer någonting däremellan. Ska man vara svårt konspirationsteoretisk, så de flaggar ju för att det går lite dåligt, sa du, ICA till exempel. Det är väl ungefär att kratta för att man ska kunna ta till sig en del av de här, i alla fall något öre mer av den här matmomssänkningen.
Men som svar, nej, allting kommer inte trilla igenom. Och hur mycket behöver Riksbanken ha det här som ett huvudbry i deras inflationsbalans? Ja, man behöver på den psykologiska aspekten, för någonting som man arbetar ganska mycket med att kika på är inflationsförväntningar, alltså bilden där ute hos människor. Det är ju ett stort bara psykologiskt spel, allt det här med ekonomi som vi sysslar med. Och fäster sig den bilden av att vi har en väldigt mycket lägre inflation, då blir det ett självspelande piano och den kommer sjunka ner ytterligare. Det är någonting man får vara varsam på. Just nu så är ju risken att inflationen blir lite för låg i framtiden då. Men jag tror också att det här blir en svår kommunikation att föra igenom. För att nu har vi lärt oss att vi ska kolla på KPIF istället för KPI kanske, eller KPIF-XC i vissa fall. Det har nästan spridit sig i ekonomin. Man kan inte riktigt kolla på dem längre efter att matmomsen ramlar igenom, för att de kommer sjunka ner till 1%-strecket ungefär genom den här livsmedelsprissänkningen. Så då får man lära sig ett nytt mått istället. Jag tror att man kanske kommer kunna prata lite mer om KPI-KS så småningom. KPI-KS, vi får... Konstant skatt. Ja, men då så. Jag får återkomma till det. Jag tänkte ju fråga om guldet har ju rusat nu till $4,000 per ounce, och det digitala guldet som vi ibland kallar bitcoin har ju rusat till $122,000. Jag tänkte fråga om det här är att vi är rädda för inflationen eller om det är mer att risksentimentet är väldigt positivt. Alltså jag har ingen egen uppfattning egentligen, men vi kan ju bara konstatera att det händer saker i marknaderna hos både Handelsbankens och SE-bankens konkurrenter. Och jag tror det senast JP Morgan som la in det i sina allokeringsmodeller. Men så bitcoin, jag tror att det kommer fortsätta växa. Kursen, här vi pratade om bubbla tidigare, känslan är att det inom citationstecken måste vara en bubbla. Men som sagt var, jag tror att bitcoin kommer fortsätta att växa över tiden, och det kommer in mer och mer i alla modeller faktiskt. Så att det här för att stanna. Rädsla för generell inflation eller positivt risksentiment? Vad tror du det här handlar om? Jag tror att det är en del av allting. Alltså det finns ju väldigt stora punkter som talar för oro. Vi har till exempel skuldsättningen i G7-länderna är grotesk och ser ut att bara växa ännu mer. Man kan se det på till exempel att räntekostnaderna är en så stor del i amerikanska budgeten nu att den överskuggar till och med försvarsinvesteringarna. Och man ser också i Frankrike där det är en rejäl regeringskris på grund av det här, och det kanske också signalerar någonting, just det att det inte finns en politisk bas som möjliggör att länderna ska kunna vända på den här skutan. Man behöver ju ha en bred överenskommelse för att kunna få igenom stora strukturreformer för att i sin tur kunna ta hand om en hög statsskuld. Det är ju ordentligt polariserat just nu, så att man kommer inte liksom kunna komma dit. Det tror jag är en oro som på något sätt borde kunna ta uttryck i högre guldpris, högre alternativa investeringar som bitcoin då till exempel. Jag tror också att det är lite av en förtroendekris i Fed. Fed är totalt attackerat av Vita husets administration. De har försökt avsätta röstande ledamöter, de har tryckt in som den typen av personer som är Trump-allierade och har en tydlig agenda på vart de vill att Fed ska gå. Det här urholkar det förtroendet. Det borde också visas i guldpris och i alternativa investeringar. Så jag tror att det är en cocktail av allt möjligt. Men det du säger där, det är väl också en av de viktigaste sakerna inför kvällens möte då, liksom just att man ser att det är någon form av samsyn och vart man ska gå, för att det här med att Trump går in och bestämmer, för det är det som är känslan, den är ju inte riktigt sund. Jag tror det var väl oljefondens chef som sa det, att det här kan ju leda till en minifinanskris. Jag har ingen egen uppfattning om det, men som sagt var, debatten är ju igång, så just samsyn tror jag är väldigt viktigt, och även synen att Fed kan vara någon form av oberoende aktör. Jag tycker det är fascinerande att det är inte bara guldet och bitcoin som är på all time high, utan också allting annat. Så det är inte bara att vi söker oss till alternativa investeringar. Jag tänker att vi ska hinna med ett ämne som inte är på all time high
ännu, men kanske ska tillbaka dit. Vad säger vi om läkemedelssektorn? Jag har ändå vänt lite grann. Precis. Men innan vi går dit, jag vill bara säga det på bitcoin och guldet där, att det är det här som, jag ska inte säga att det är fara, men om vi uttrycker utifrån fara och risk, att när någonting rör sig så kraftigt under en längre period, det är väldigt lätt att trycka på köpknappen och vad den gör, alltså, man ser inte risken i det. Och det är det som kan göra att det blir bakslag också. När det gäller läkemedel så det är väl, vi satt och pratade, eller jag satt med några kollegor innan jag gick hit faktiskt, just att prata om det, att det är väl den sektor som jag känner mig tryggast i att ta ett bett i just nu faktiskt. Den har gått uruselt relativt många andra bolag, och framförallt relativt att om vi tittar på läkemedelsbolag generellt sett och jämför 24 till 25. Jag har inte kollat på exakta siffror, men säger att vinsterna ökar någonstans kring mellan 7-10% på de här bolagen, medan på industribolag är det åt andra hållet då. Och det bara fortsätter att öka. Men du har en våt filt för prissättningen i USA. Det är ju återigen, det är Trump som styr mycket av det här. Men som sagt var, vi är positiva till det, och läkemedel växer ju mer än dubbelt så mycket som BNP kommande år och har gjort det de sista 10-20 åren. Så att, jag tycker man ska köpa läkemedel, och har man inte det, titta på det. Köp det via fonder eller aktier. Vi är jättepositiva till Astra. Även Novo är ju tuff och svår just nu, men Sobi som har lite mer sällsynta sjukdomar, ganska stor och bred forskningsportfölj. Jag tror Astra faktiskt har världens 5:e eller 6:e största forskningsportfölj. Och det är det här man blåser AI på nu, vilket gör att det blir kortare ledtider, lönsamheten kommer gå upp i taket, köp aktierna. Kul, man kan kombinera AI och läkemedel. Låter som att vi ska då köpa svenska bolag och läkemedelssektorn. Några reflektioner angående läkemedelssektorn eller Feds protokoll ikväll? Ja, läkemedelssektorn, så kul att du nämner produktivitetstillväxten. Ja. Det vill vi ju se, att det inte bara är AI-bolagen som drar nytta av det här. Fed-protokoll ikväll, ja men absolut. Vi pratade ju om det här med Feds oberoende. Det man vill kika på är då alltså den nya Steven Miran som har kommit in i Fed, och han tillsattes väl 2 dagar innan de skulle rösta och stack ut ganska rejält med vad han röstade på. Han hoppades på 50 punkter rejält direkt, och 50 punkter igen och 50 punkter igen ungefär. Och det man kan utläsa ur protokollet då är hur den här diskussionen har gått, hur de etablerade rävarna i Fed möter hans argument. Se om det är så att de har en kvalitativ diskussion däremellan och de tar in varandras synpunkter, eller om det är att han är mobbad i Fed. Det får vi helt enkelt se. Nu är de inte glada på mig i kontrollrummet eftersom jag har dragit över med några minuter här. Men stort tack säger jag till er, och lika glad för det är jag faktiskt idag. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.